Vad är växthuseffekten? Runt jorden finns en atmosfär som består av flera olika gaser. Vissa av gaserna, bland annat vattenånga, koldioxid och metan, är så kallade växthusgaser. Växthusgaserna har egenskaper som gör att de kan stoppa värmestrålning som är på väg att lämna jorden. Solstrålen kommer in till jordytan. En del bryts av redan utanför atmosfären och en del studsar bort ifrån jordytan. På grund av växthusgaserna studsar värmen fram och tillbaka i atmosfären några gånger innan den lämnas atmosfären. Fenomenet kallas för växthuseffekten och den är nödvändig för allt liv på jorden. Utan den naturliga växthuseffekten skulle jorden vara ungefär 30 grader kallare än den är idag. Växthusgaserna fungerar ungefär som ett täcke och håller jorden lagom varm. En av de viktigaste växthusgaserna är koldioxid. Koldioxid är också den gas som används i fotosyntesen för att bygga upp kolhydrater i växter. När mängden växthusgaser ökar i atmosfären förstärks växthuseffekten. Det är som att lägga en extra filt över jorden, vilket leder till att jordens medeltemperatur ökar. Den här temperaturökningen kallas global uppvärmning och den globala uppvärmningen är orsak till att klimatet förändras.